Hej och välkomna. Idag ska vi ta oss en titt på Varberg. Varbergs kommun hade den sista december 2014 60 422 invånare. Varbergs kyrka är byggd i sten och uppfördes mellan 1769 och i Gustav Jans stil. Kyrkobyggnaden är ritad av Friedrich August Rex och är enskilt bygg, har en rektangulärt långhus. Koret beläget i öster är femsidigt. Tornet i väster har putsade strävpelare och är försett med ett tornhuvud. Tornet kröns av en öppen lanternin. Det äldsta belägg för att staden Varberg existerar är ett brev ifrån 1343 då staden benämns som Getakärr. Arkeologiska utredningar visar att staden Getakärr andades ut på 1200-talet och då ansågs vara som en köpplats. Det har också spekulerats i att platsen gamla köpstad var en föregångare till staden. I 1400-talets början antogs namnet Varberg. Vardberg eller Vårdkaseberg, efter berget där Varbergs fästning ligger. Thank you.
Tack för att ni tittat. Dela gärna filmen, ge filmen en tumme upp, prenumerera och ses till nästa gång. Hej!